Hej. Vi kommer nu att landa rakt in i hjärtat tillsammans. Det här är en enkel liten stund som vi kan ge oss själva när som helst. När vi känner att vi vill stanna upp en stund och känna efter och kolla läget och se hur livet flödar just nu. Meningen är att du ska få uppleva dig både djupare och högre, så att du kan följa ditt hjärta ännu tydligare och lättare. Det finns egentligen inga hinder någonsin som kan stoppa oss från att följa vårt hjärta. Det enda som kan stå i vägen är våra tankar, det vi tror på och fastnar i, som vi kan kalla för tankekaruseller. Men när vi ser dem så släpper vi dem automatiskt, för att vi ser att vi fastnar i tanken. Ibland, eller ofta, är svaren så mycket närmare än vad vi tror. Och väldigt ofta finns svaren här och väntar på att bli sedda. I vår närvaro, precis här. Så landa här med mig en stund. Ta ett djupt andetag och fyll hela dig med kraft från livet. Landa rakt in i kroppen och känn efter hur det är precis nu, här. Låt allting få vara precis som det är. För att det är så här just nu. Oavsett om det skaver eller trycker, spänner, klämmer, gör ont på ett eller annat sätt. Så låt det vara denna stund. När vi ser det som är, landar vi i acceptans för att vi ser att det är så. Och när någonting är som det är, så behöver vi inte längre kämpa emot, hålla kvar motståndet eller försöka förändra, justera, byta bort, trixa, fixa. Vi låter det vara och vi ser. Känner efter. Här börjar ljuset sippra in. In i mörkret, in i det som är fast, det som har stagnerat. Vi låter det. Vi ser på och tillåter. Allt är omhändertaget. Och vi behöver bara vara precis här och landa om och om igen. I närvaro, i nuet. Så vi gör det. Landa rakt in i ditt underbara vackra hjärta. Känn hur det är i ditt hjärta just nu. Upptäck livet som flödar här. Se det, känn det, upplev det, så att du vet hur livet känns genom ditt hjärta.
tillåt det att få flöda så som det gör. Och se om det finns någonting som skaver här i ditt hjärta. Eller är det ett fritt flöde? Kolla efter. Se hur det är just nu för dig. Låt tankarna komma och gå. För att de kommer och går. Se dem, släpp dem som molnen på himlen. Just nu är vi här i hjärtat och följer det flödet. Vi låter allting vara precis som det är nu. Även skaven. Framförallt skaven. Och låt tankarna komma och gå, landa igen, rakt in i kroppen, rakt in i hjärtat. Vi är här, hela tiden, även om vi ibland tror att vi är någon annanstans, så är det här vi är. Och varje gång vi landar i hjärtat upplever vi en bit av friden som bor här. Och varje gång vi landar här ser vi mer och mer, och vi bygger tillit, trygghet och harmoni i vår upplevelse mer och mer. Livet vill detta. Livet flödar här. Vi är detta liv, rakt igenom hjärtat. Så vi flödar, tillåter, upptäcker, ser, upplever, släpper, låter vara. Om och om igen, för att upptäcka mer av den här skattkistan vi bär på. Låt tankarna komma och gå. De kommer och går. Låt dem. Ta ett djupt andetag. När som helst. Och landa igen. Rakt in i ditt underbara. Låt den här upplevelsen få guida dig från och med nu, mer och mer, för varje dag. Se hur din livsupplevelse fokuseras mer härifrån. I det flöde som finns här, alltid närvarande. Låt tankarna komma och gå och landa igen. Upptäck mer av dig här. Tack för att du är här. Ge denna stund till dig. När som helst. Hur mycket som helst. Så att du vet vad det innebär att leva genom ditt hjärta. Önskar dig massor med frid, kärlek och sinnesro. Hej!